Ja. Formen tilltalar mig. Alltså det är något slags ursprungligt i det. Det känns som att man hittar sin alltings början, kraften, där du har förändringen, där du har livet, energin. Alltså man kan tolka det som en knopp, blomknopp, ett frö, kapslar. Men det drar ju åt det hållet. Det drar åt naturen. Och de här tre har ju ungefär samma grundform. Och sen så har de små variationer. För att det är ju så allting är. Både vi människor och allt annat i naturen. Vi är ju till största delen lika. Faktiskt. Och sen så har vi våra små egenheter. Och några av mina senaste verk, varav den här nummer 18, är ganska ny. Då har jag valt att jobba med en kanske en lätt erotisk form, kan man säga. Jag kände mig nästan som en gynekolog när jag formade fram de här. Alltså det kände, man kan se det som ett, som blygdläppar, som ett kvinnligt kön. Man kan se det så. Jag säger inte att det är så. Det var liksom bara en form som kändes väldigt bra att göra och som jag tyckte passar ihop med det här temat jag jobbar med. Det är liv liksom. Det öppnar upp kraft. En behållare av kraft. Antingen kommer det ut något eller också kommer det in något. Det kan vara både och. Så alla har ju någon slags liten öppning. Det är inte helt tillslutet. För då dör det, liksom. Och det här är en väldigt abstrahert röd, i huvudsak röd målning. Det är de andra också, de stora målningarna. Men den är den mest röda. Men jag har bibehållit rörelsen med de här svarta brytna linjer. Och så kommer det in ett par komplementära färger, gula och blå. Och eftersom jag undervisar på konstskola och arbetar med färglära och håller på, så har jag lite funderingar kring det där med färgaspekterna. Det är ju någonting som också är under utveckling, lever, omvandling, förnyelse. Det är inget som står still. Det är inga statiska former egentligen. Och det känns nästan som att de lever. De ligger där med sina små munnar eller små ögon och iakttar och kanske konverserar med varann, vad vet jag. Vad fan är det? Det är jag som håller på på jobbet. Nå. Det här är ju nästan som tecken också. Och jag kan ju säga att själva målartekniken, den handlar om i den här att reducera det som jag har jobbat upp. Och det har jag gjort med röd färg. Figurerna har blivit mindre och mindre och så har de plötsligt börjat att formera sig och uppföra sig ordentligt, eller också har de fått en över nacken och försvunnit. Och det är alltså en process som svårt påminner om en traditionell existentiell process i vardagen. Man möter någon, man säger tack och god dag, eller man säger välkommen, eller jaha, det var kul att hon gick.
Dels är det ju en väldigt generös form med sin kraftfulla rundning uppåt. Men samtidigt så är det ju också en sluten form, för det är inget som öppnar upp helt, utan det är ju ja, det är dubbelt. Men sen finns det de här liksom öppningarna överallt. Det är väl, och det är viktigt. De får inte vara helt slutna. Den här har gått ett steg längre kanske. Det har börjat gro på den. Ja, det har det. Livet har tagit fart ordentligt. Små blad växer fram. Från en ganska ren form, den återkommande formen här. Den känns lite, den står lite för sig själv. Rent formmässigt. Men känslomässigt så hänger det ihop. För mig i alla fall. Stillsamma former på ett sätt, men ändå väldigt mycket rörelse och kraft i dem. Det här är någonting som verkligen är på väg att spricka upp. Kanske blomma. Det kan även vara något som är på väg att sluta sig. Fast jag känner nog ändå mer att det är någonting som är på väg att gå vidare. Det var lite roligt. Inspirationen till just den här tredelade formen fick jag från en jättedålig film. Som jag inte riktigt minns namnet på ens. Det var en sån här rymd, vad heter det? Det heter inte sci-fi heter det förstås. Och de var på någon planet, någon ökenplanet där det växte någonting, någon slags knark som alla ville åt. Och i den där öknen så bodde det stora, enorma sandormar. Som liksom öppnade upp sig med sina stora munnar. Och de var så här tredelade. Så jag tänkte, det skulle jag kunna prova att göra en av mina objekt. Det passar. Det också. Jag menar, det var ett levande väsen, det var en orm, fast det kunde lika gärna varit en köttätande växt liksom. Ja. Så då provade jag. Då blev det så här. Det är väldigt symboliskt på det sätt att man kan skriva sin egen verklighet, men det får du inte berätta för någon. Då döder man lite etter. Men spontanitet, som møter en mere raffineret intellektuel virksomhed, det er det der møde i de her svart-hvide tusmål.